Inget oanade skott, men de är nog en bit bort, hoppas jag. Eller så här. Oh shit! Åh oh, gud! Ja, folk där. Bra att du kollade andra varningen. Nej men vad fan! Ah gud, jag knockade ju ner två pers! Åh! Var det Axel? Nej boys, det är inte vad gör ni? Jag knockade ner två pers. Det var jag trodde först var det Esa som försökte vara rolig och försökte veva mig typ vad heter han, det där kommunistvapen. Och sen såg jag, det var fan ingen namn. Och jag bara, oh shit, det var det bara. Vände om single fire, bev. Finansministret dödade mig. Axel, Avengers, gå dit nu. Det är nu det sker dit. Jag tror det är redan för sent om alla den här dragen, tror jag. De kämpar, de vet att det är det som gäller. Ja, okej. Okay. Grandpa. De sitter i huset och får de snipa nu. Där är de. Där är de. Alltså, han säger inte ens. På där. Vänster. Ja, vänster. Där. Ja, men jag måste inte göra någonting nu. 45. Jo, 45. Sikta in, Axel. Din hjälm försvann. Ja. Yep.